Välkomna till geovloggen. Idag dammsuger vi skogen. Nej, men däremot har vi hittat en dammsugare i skogen. Det här var en large cache som vi behövde på dagens datum. Och idag är vi i Södertälje med omnejd. Vi ska ta oss liksom in mot Stockholm helt enkelt. Och avsluta där med en gigantisk konsert i 3 Arena. Men innan det så ska vi ha ett geocaching-äventyr. Tittar ni på hela videon så kanske det kan komma ett bonusmaterial ifrån konserten, vem vet. I alla fall, nu kör vi fullt ös mot nästa cache som vi behöver. Och det är det mesta. Vi behöver en multi idag, vi behövde en normal. Ja, men vi drar igång. Nu är vi här utanför Södertälje och ska logga en multi. Man ska ta siffror från en stor skylt och jag tror att det är den där 70-skylten där. Och sen ska man räkna lite. Den här multin behöver vi för den lades ut för många år sedan. 2007 närmare bestämt. Och vi har precis tagit och räknat lite. Och ska be oss in i skogen här och se om vi kan hitta slutgömman. En stig här i alla fall. Det är bra. Vi borde ha räknat rätt. För det är ju bara en svårighet 1 och terräng 2. Får se om vi tar oss dit vi ska. 80 meter. Nu har vi nästan gått förbi den om vi har räknat rätt. Alltså nu är jag 19 meter fel. Vi får titta lite här. Jag tror vi kan ha räknat lite fel. Men ja, vi ska räkna om lite för att se om vi kan ta oss i slutet. Va? Har du den? Snyggt! Efter lite omräkning så lyckas vi hitta den. Yes! Bra! Det var en stor burk också. Med en liten häst i. Snyggt! Bra! Och hit tog vi oss av en anledning. Karis behövde en multi som var utlagd 2007. Så nu behöver vi bara en multi som är utlagd 2001. Och den behöver vi av 2 anledningar. För att klara en challenge och för att min kära vän Spårsyskon har lagt ut en challenge 1 kilometer hemifrån där jag behöver logga de äldsta i Sverige. Och den multin är då en av dem. Och då behöver vi åka till Drottningholms slott här utanför Stockholm. Men det tänker jag göra en varmare dag. Kanske framåt våren eller något. För det finns väldigt många intressanta cacher där. Så glöm inte att prenumerera på kanalen så missar du inte det äventyret. Men nu ska vi dra oss vidare till nästa cache. Får vi se vad det blir för roligt. Vi hann inte så långt. Vi bara satt oss i bilen och så konstaterade vi att det kan ju finnas några cacher i området som vi behöver till den här Origami Collection. Och mycket riktigt, det fanns det ju. Och för att klara den här collection så behöver man hitta traditionella cacher som har minst 4 i favoritpoäng och storleksmål. Så nu är jag på väg till den här. Den har 20 favoritpoäng. Och svårighet 1,5, terräng 2. Se om vi kan hitta den. Vi svänger in här i skogen. Nu är det inte långt kvar. 20 meter. Kan ni hitta den? Skriv det i kommentaren. Där ser jag någon holk. Snygg, det är liksom som att man fiskar upp den. Det var lite annorlunda att fiska upp den från en holk. Jag brukar annars fiska ner den från en tall. Sådär, då var den signerad. Vi återställer den. In där. På med den. Så där skruvar vi åt den. Och sen så sätter vi ner den i hålet. Hej då! Och så på med locket. Så, då var vi klara i den här skogen. Då ska vi bege oss till bilen. Och åka till nästa cache. Har vi hoppat ur bilen igen och är på jakt efter en normal. För det behövde vi också på dagens datum. Där!
Carisen som varit supersnabb och är framme. Åh! Han var glad. En glad gubbe. Öppna då. God, ja. Titta passar fint. ju idag. Perfekt. Precis, det passar idag för idag är det den 13 december, Lucia. Vilken fin cash, den får favoritpoäng dagen till ära. Staffan var en stalledräng och tack och nu så gärna. Han vattnade sina fålar 5 och för den husakvarna. Jättefint det. Har du skrivit in oss? Jobbar på det. Stiligt, kul när folk har lagt ner lite energi och gjort en fin cash. Den sparar vi ner och så gör vi redo för nästa cash helt enkelt. Och in i bilen så vi kommer bort från regnet. Då är vi framme vid en traditionell cash. Och den här behöver vi till en annan samling där man ska samla fåglar. Se om vi kan hitta den. Man ska alltså hitta cacher med attributen vacker utsikt. Jag tror att det är den här utsikten de syftar på i det här fallet. Men vart ska vi då? 1 meter. Men jag ska åt det här hållet. Här borta. Här. Sen ska jag in här. Och så är jag på nollan och då är jag här. Och sen ska den vara här. Men jag hittar den inte här. Kan det vara så att koordinaterna inte stämmer? Att den är någon annanstans? Jag tar och utökar sökningen. Här är den ju! Den hänger här! Med vacker utsikt. För så ser det ut åt det här hållet. Vi lyckades hitta den här cachen med vacker utsikt-attribut. Och då fick vi den här bilen till vår samling. Snygg va? En liten pippifågel. Härligt! Då har vi bara ett 10-tal kvar tror jag. Eller något. Man skulle behöva 21 stycken från början om jag minns rätt. Det finns inte så mycket av dem. Men vi kämpar på. Någon gång får man ihop det. Det är ingen tidsbegränsning på just den här samlingen. Så att det får bli klart när det blir klart helt enkelt. Bra där. Nu ska vi ta och äta lite lunch och sen åker vi på nästa cache. Nu har vi kommit fram till den sista. Och den hänger. Jag vet inte om ni kan se det. Där uppe i trädet. Om ni följer hennes fiskespö. Ja, jättesvårt att se. Men den går det blåa där. Och sen går den upp. Och där kommer den ner. Nu kommer den. Nu kommer den. Jag knappt ni ser den. Men ni ser det skakar där i luften. Där! Wow, där nere. Där har vi den. Ja! Snyggt, vi tog den det vi behövde. Får du signa? Jaha, får jag signa? Yep. Då ska vi signa den här. Och medan jag gör, vad är det här? Ja, det stämplar, ni läser bort. Och medan jag signar den här, då trycker du på mycket grejer i händerna. Då trycker du på prenumerera, eller hur? Yes. Och du tar en tumme upp. Bra där. Och sen då, vad gör du sen? Ja, precis. Dela videon och kommentera. Och den här pennan, vet jag inte. Den har gett upp. Så hörs vi snart igen på nya äventyr. Ha det gott. Hej då! You